Ja, det, jag har ju mest tittat på de här proffsseglarna som seglar matchracing här. Själv fick jag ju nöjet att segla ett flitrace idag. Celebrity Race heter det. Och det var jättekul. Jag seglade första halva racet och startade. Och allting funkade jättefint. Jag tyckte det var jättekul. Ingår detta som en upplandning för Starboards-VM senare? Ja, jag får väl räkna in de här minuterna som en träningstid. Träna start och kryss och sådär. Så att ja, lite träning gav det faktiskt. Men jag får köra igång lite hårdare nästa vecka. Hur ser träningen ut inför Starboards-VM? Ja, jag får ju höra med Anders Ekström och hur mycket tid han kan lägga på det. Men ja, vi får väl minst få en 8-10 dag tillsammans innan VM startar. Och så lite fysträning på det, så får man se om man inte kan komma i form. Båten som ni tänker använda under VM, är det någon höjda båt? Du, det är väl ett av problemen vi har just nu, att skaffa en båt. Jag har ännu inte lyckats. Jag hade hoppats på många båtar vars Rosman inte skulle kvala in. Men det är väldigt många som har kvalat in, så det är inte så mycket att välja på just nu. Men någonting kan jag väl hitta. Vad är din gamla vinnarbåt från VM? När var du vann VM? Ja du, det är frågan om den skulle stå sig idag. Det var en träbåt som var byggd 1969. Ja, så det är faktiskt 40-årsjubileum för min del nu. Det är 40 år sedan jag så att säga, var bäst i den här klassen. Men nu är väl frågan om hur långt bak i fältet jag ligger. Men jag ska försöka undvika sista platsen. Ja, det är bra Pelle. Vi följer upp detta. Ja, det ska bli himla kul i alla fall.